Hej på er, Rickard här och välkomna tillbaka till del 2 av soldriven golfbil. Idag ska vi då se om vi kan få lite ström i batteriet från solpanelen. Men så för säkerhets skull har jag tagit med mig 2 paneler extra som vi kan koppla in i serie för att driva upp spänningen. Nu var ju tanken att jag skulle varit ute och kört och tömt batteriet lite. Det har inte hunnit, men det står ju på halvfullt. Så det borde ju gå att ladda lite mer, eller hur? Så, då ska vi se. Håller vi tummarna. Så där ja. Där har vi 23,13 volt, 0 ampere, 51,4 volt. Så det vi gör nu, det är att koppla på ett par solpaneler till. Och så ser vi om det hjälper. Och här har jag mina 2 Biltema 100 watts paneler. Och så har jag tillverkat en förlängningskabel med MC4-kontakter i båda ändarna. Och det var himla bra för att i höstas när jag höll på med solpaneler så var jag inne hos en elgrossist där jag handlat en hel del. Och så fick jag se att han hade ju MC4-kontakter till riktigt, riktigt bra pris. Så det är lite synd att jag inte har en webbshop, för då kunde jag slängt ut dem där. Ja, vi får se. Kanske en dag. Oavsett så tillverkar jag en förlängningskabel. Och då måste man ju ta och sätta en hona och en hane på samma kabel i varsin ände. Annars så funkar det ju inte. Och nej, det är kanske inte rätt att koppla olika paneler i samma serie. Men detta är bara en test. Ja, nu laddar den. Minsan. Inte så mycket då eftersom att vi har ju ganska hög spänning på batteriet redan. Och sen finns det så man kan ställa in batteriet här. Så. Och nu står det på litiumionfosfat. För det finns inget litiumion. Jag vet inte vad som sitter i denna bilen, men jag tror det är litiumion. Men det är jättesvårt att hitta datan på det batteriet. Jag har letat och letat, men jag hittar det inte. Då hade jag ju rätt i det jag trodde. Och flera av er som har kommenterat min förra video har också skrivit att du måste ha högre spänning in än den du ska plocka ut. Men det är inte lätt att veta om man aldrig har hållit på med detta. Det är faktiskt inte det. Ja, ska vi prova att slå av och se vad som händer. Oj. Nu har jag slagit av nyckeln och batterimätaren gick inte i noll. Nej, då får jag stänga av detta. Det var inte bra alls. Så, nu stängde jag av laddningen i appen. Då kan vi inte fortsätta med detta projektet med denna bilen. Vi kan inte riskera att förstöra BMSen här och jag har inte lust att börja manipulera med det. För det är jättedyrt batteri. Så jag plockar ner det från taket, sätter tillbaka det som det ska vara och så lämnar vi tillbaka denna. Men jag vet att han har en annan bil med blybatteri. Kanske vi kunde fortsätta med den istället. Det ska jag kolla upp. Då kunde man montera 3 sådana här paneler. Och så kunde vi kanske byttat ut blybatterierna mot litiumbatteri istället. Det hade varit kul. Det har jag lust att göra. Ja. Jag ska ta en prat med honom och så ser vi vad som händer framöver. Och tack ska ni ha alla som tittar på min kanal. Och tack till alla som prenumererar. Och är du ny på min kanal så är du varmt välkommen. Det är jättekul att du har hittat min kanal. Och har du lust att prenumerera får du jättegärna göra det. Trycker du på push-knappen där nere. Så ses vi snart igen. Och till dess får ni ha det riktigt bra. Hej hej!